Socialnämnden går back med en prognos på 7 miljoner kronor 2019. Vilket är väldigt mycket pengar för en liten kommun som Örkelljunga. Vi har Stefan Svensson här som är ledamot för Sverigedemokraterna i socialnämnden. Berätta Stefan, hur har vi hanterat frågan? Ja, då har jag aldrig sett 7 miljoner är en väldigt massa pengar att ligga back allredan. Och det som är gjort nu i socialnämnden, där har tagit fram en åtgärdsplan med insatser då mest riktat mot äldrevården och funktionsnedsatta. När punkten var uppe där så yrkade jag på att det skulle göras en fullständig genomlysning av vad flyktingverksamheten kostar för Örkelljunga. Men tyvärr så röstades detta ner av Alliansen och övriga partier.